ska ta tillfället att ge några exempel på hur jag tänker när jag skriver musik. Och det är väldigt överskådligt och enkelt i detta fallet här. Alldeles i början så öppnar violinen med en rörelse som först går ner och sen upp, alltså en öppnande gest. Cellon svarar samma typ av gest. Please, okay. The first two bars.